Men det är nog lätt nu, du har två män och en alltså från en här. Nej, jag skulle gå tror. Och så har du en som är den äldste. Så som rollar. Nej, det kan. Vad ska vi komma till Mars för men tog snack är deras människor som till sing sam vi och sen ha? Olav så gammal, hon tror jag första fjärde någon. Jag vet inte mer. Jag snackar hooks om det tror jag bra. Men tar det helt massör så ser det alltid på innan då du hus som en på 20. Ja, va? Fast. Det är totalt. Det är totalt köpt nu. Jag har alltid börjat kanske få sälja en AH för klassisk tonläge till jag är 15-16 år. Eller om jag tannar allt. Och jag minns väl att jag lustade efter symfoniorkestern. Och här sa jag nämligen, jag minns väl Olav var alltid värst i det här. Och jag minns också att Olav var Ernstein för sang vi här. Så det är väldigt stort att huxa så här att nu sitter jag mitt i mitten tar på. Annars Mozart kunde spela. Du spelar allt alltså. Det enda tjejen är, det är inte chankran. Det enda är att det är goda tonlägg. Det finns två slag tonlägg. Goda tonlägg och mindre goda tonlägg. Maten att framföra på. Att du kan göra alla tonlägg goda. Hvis det är bara en ton, du gör det framföra det så är det god tonlägg. Akkurat så. Jag har faktiskt sunnet. Jag manglar bara sangar som tummer. Jag har sunnet. Jag sunnet första och det så det var neck better than just people. Så det är sån rent. Det är fullt lä. Kom on alltså. Så det är som syn att det är ja. Två slå toner sen. Kan du titta på poptonlägg? Dejligt. Poptonlägg för förfärligt hvis det blir spalt alla dagen, bara poptonlägg. Det är ju klassisk musik alla dagen, så det är förfärligt. Men man är stora mixa mellan att göra att spela imiska tonlägg här varierar program man spelar tonlägg. Det har alltid för vanligt. Och tog blir poptonlägg det tröttande att höra på. Hvis det bara är det ena som duntrar sig på det. Så som sagt alla tonlägg går hvis det är en kvalitetsrygg. Och det är det sannliga hästen i neck om poptonlägg. Pop det är orden för populära tonlägg som folk vill höra. Det är poptonlägg är för alla doja så vi har ju haft poptonlägg och i mig då är Mozart. Jag kan ta lön som Mozart gör. Det blir det. Ta flöjta i folk gott nu till det vara populärt. Man helt för det så helt upp här som poptonlägg. Det gör det. En ekvela god violinist säger sammanbindning mellan de stora versionerna och pop. Och det är inte negativt med. Att pop är som en luftkiosk och mån till ett slott. Titt i jöknen byggt och jöknen komponerat ut det så länge till. Men pop är till lite här. Det är öliga stort, koncentrerat, men gott. Man kan också säga att ganska bägge rytmiska tonlägger och klassiska tonlägger sätter på en annan perspektiv. Alltså kvart är klassiska tonlägger utan det rytmiska och kvart är det rytmiska utan det klassiska. Men det vi sitter i en fullabandstårn och spelar medelfolk. Vi fär in här till folk och spelar för dem. Det sitter bara framför dem. Det är vidare som vi haft som dig. Det är vi gör den hög stig men det ska inte vara så att vi sitter uppe i loften och folk ska sitta under och lusta. Vi är alltid i egna hatt ut det. Så lukar tonlägger gör det? Ja. Klassiska tonlägger för klarar han sig. Ja, han klarar sig öliga väl till att musikskolan är en fantastisk skola och kvar neck få last jobbar och spela runt omkring. I Montel uppbyggt hotell så det flest vi följer som spelar också. Hur är det som funkar i den klassiska tonlägger? Ja, alltså man dammar öliga väl alltså uttryck ut och det känsliga aspekt och jag syns det är väldigt utfordrande jag syns jag. Nej, jag tycker alltid därför att det kör ut. Alltså man, allt liv och allt samhället är ju allton. Så om man ser ut spärningar alla möjliga annanstans vi mest klassisk musik, det är ofta det dyraste att sätta upp. Symfoniorkester kostar mycket. Opera, det är det dyraste att sätta upp. Det nu ska synja till Katrin. Katrin bor oss strunden och Katrin hon är fitt. Som det går i dansen och ja, vi har
Klockan nog snägg och lägga.